Vad heter du? Skyler Olander. Vad ska du sjunga för oss idag? Read all about it. Det var ett bra låtval. Mm. Då får vi se om du kan sjunga det också. Är det bara köra? Varsågod, Skyler, read all about it. You've got the words to change the nation, but you're biting your tongue. You spend a lifetime stuck in silence, afraid you say something wrong. If no one ever hears it, how we gonna learn your song? So come on, come on, come on, come on. I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the words dry out. So put it in all of the papers, I'm not afraid. They can read all about it, read all about it. Oh, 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 oh. Ska du jättesöt, jag tycker skitmycket om det, men du är definitivt inte artist. Okay. Alltså du kan inte sjunga, tonastik åt alla håll och kanter. Kanske är det stå upp tjej, det vet vi ju inte. Men ja, det, tack ska du ha. Ja, tack, hej. Hej då.